Välkomna! I det här avsnittet så ska vi prata rapporthandel och estimat. Framförallt då mer för dig som är lite mer kortsiktig i din handel. Hur man ska förhålla sig till de här perioderna och hur man ska tänka kring dem. Med mig i studion har jag Eka Lundin som är daytrader och som handlar då till vardags. Hur förhåller du dig till rapportperioder? Äh, men rapportperioder är ju väldigt roliga perioder. Mm. Det är väldigt mycket fokus på hur all information som kommer till marknaden, hur det har gått för bolagen och uh, all, mycket aktier ska ju handlas och uh, gå upp och gå ner. Ja, det är ju generellt sett lite mer intensiva perioder. Uh, det kan ha gått bra för ett företag, eller det kan ha gått väldigt dåligt och då kan ju aktien röra sig väldigt mycket. Och En del aktivt använder ju det här i sin strategi medan andra får bara förhålla sig till det. Hur jobbar du med just rapporthanden? Är det din högintensiva period där du är som mest aktiv eller är den som vanligt för dig? Eh, nej, men rent generellt så är ju volatiliteten hög och det är ju någonting som ska vara bra för mig. Eh, Dock så är jag ju riktigt dålig rapporthandlare. Eh, ah, Okej. Okay. Men eh, jag jobbar på att bli bättre. Ja, men det kommer ju alltid nya rapportperioder Visst. som man kan öva på. Men vad är det då som gör det kanske lite svårare att hantera just rapportperioder? Eh, men jag tycker att det är, det är stökigt och mycket prat om hur det har gått och så där, vad man trodde. Det är lite svårt att förvänta sig hur mycket den ska röra sig och så där tycker jag. Och det varierar också lite från rapportperiod till period. Ja. Och sen så om vi glider in lite på estimat. Analytiker delar sina tankar om aktier och en del tycker de är bättre om och andra tycker de är lite sämre om. Är det här någonting du använder mycket i din handel? just vad estimaten är på olika aktier? Det ger ju mig en inblick om var vad kanske de stora hönsen tror och tycker att bolagen ska tjäna och... Eh, Vart aktien ska stå? Så ja, här, ungefär. Då. Det är klart att det är viktigt så. Man får en hum om rapporten var bra eller dålig kontra förväntningarna. Men eh, rent generellt så är det ju aktierörelsen som jag handlar ja. och eh, ja, det är det jag ska tjäna pengar på. Så, och estimaten kan ju då dra aktien i någon riktning. Mm. Ja. Men, men du är inte... Säg nu att ett analyshus tycker att Volvo ska handlas sig 100 kronor högre om tre år. Hur relevant är det för dig då? Ja, men det är ju ganska orelevant. Okay. Det är mer intressant att de kanske har en positiv syn på Volvo. Då. Ah, just... då vet jag att de är positiva till aktien och har de kommit med en bra rapport, då kanske de kommer höja riktkursen och ge skjuts i aktien. Då. Ja. För för det du kanske tänker då är att okay, större placerare, privata, institutionella följer lite analytikers rekommendationer och det kan driva lite flöden. Yes. Så är det mer förändringen i analytikers estimat som du är intresserad av än vad faktiskt liksom target price är? Ja, exakt. Det är mer kortsiktiga rörelserna som påverkar. Just det. Mm. Och hur aktiv är du att följa det här? Det måste vara en del av din liksom, överblick hela tiden att ha koll på hur analytikernas estimat rör sig. Ja. Du vill inte gärna gå emot marknaden, tänker jag. Nej, jag är ju ganska liten spelare, som de flesta är, utan man lär anpassa sig efter marknaden och vara eh, ödmjuk inför den och bara försöka följa med. Och Är det någonting som du har fått lära dig med tiden att hantera? För det är så här, man har ju kanske sin övertygelse när man har tagit en position och sen så vill inte marknaden helt enkelt dansa med en. Hur hanterar man det då? men Det är väldigt svårt. Man kan ju ha en bias, en åsikt om att den, jag tyckte den här rapporten var bra. Ändå straffas aktien. Och då, liksom, som en trader, just att jag ska tjäna pengar idag eller den här veckan, vad nu kan vara så är det ju väldigt dumstridigt att gå emot den rörelsen. Mm. Sen om man köper Volvo på, på tre år och tror att de släpper en dålig rapport idag. Det kan ju vara intressant. Ja. Men en tanke bakom att en trade är en trade och ja, kortsiktigt så har du ju väldigt dålig edge att gå emot stora rörelser på, på rapporterna på kortsiktigt. Och för dig så antar jag att du måste frånkoppla det lite företaget. Du ser ju liksom Atlas Copco som en aktie, inte så mycket för vad bolaget sysslar. Det bygger ju i sin tur prisrörelsen i aktien, men man behöver kanske frånkoppla den här övertygelsen om ett bolag när man vill handla mer kortsiktigt. Ja. Tänker jag. Ja, när man, Det är aktien som gäller, ja. och priset. Uh, och uh, Även om det kanske går bra för företaget men vill marknaden trycka ner kursen just nu då är det den vågen man ska rida på. Ja. Sen uh, får jag då förutsätta att alla traders har lite olika strategier och olika syn på marknaden. Men det är det som funkar för dig. Yes. Och då är det kanske viktigare att bara hålla sig till den strategin. För, uh, uh, finns det någon sån lärdom eller erfarenhet som du kan kasta med då kanske lite mer nya handlare i marknaden? hur man ska förhålla sig till just den här övertygelsen man har om ett case kontra att det går i fel riktning. Nej, men som jag var inne på, att alltså, vara ödmjuk. Alltså, marknaden är ju... Det finns enormt stora spelare ute som, som verkligen drar de här aktierna och verkligen påverkar priset. Och Vad jag tycker är ganska orelevant. och mina få aktier som jag handlar gentemot vad de gör är ju ingen påverkan alls. Mm. Så att, Jag har gjort några dyra misstag, gått emot och trott att nej, den här aktien har gått upp för mycket eller gått ner för lite. Eller för mycket. Så det är Såna dyra misstag som har fått mig att... Vara lite mer ödmjuk, kanske? Ja. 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 Rida på de rörelser som marknaden har Ja. Men Hur förbereder du dig inför rapportsäsonger? Går du ut och tar lite extra joggingrunder så är du är fit for fight? Eller det är klart att det lägger lite extra fokus ja. på sömn. Ja. Vara laddad. Just det. Annars kan man göra ett mer analys. Man kan läsa på lite aktier som man kanske specifikt vill titta på. Hur har bolaget gått innan? Lite kanske hur insiders har gjort inför kvartalet. Just det. det kan vara intressant. Och en del De flesta rapporterar ju utanför stängningstider, mm. eller utanför börsens öppettider menar jag. Mm. Men en del rapporterar ju intradag. Vilka är du mer intresserad av? Är det de mer sen, eh, sistnämnda som du kollar på? Det är ju såklart roligare när rapporten kommer under eh, För Då är ju aktien, händer ingenting och sen helt plötsligt så ska det ju ske stora förändringar. Omsättningen spikar till höjden och det sker ju rörelser som inte bara duger. Okay. Ja. Det är då man får verkligen hänga med på en berg och dalbana. Kanske? Ja, men det är det som är roligt. Och då kommer ju pulsen upp. Och det låter på dig som att det är det man vill, lite som mer kortsiktigt? Ja, men alltså kommer en rapport på morgonen så öppnar den upp 3 och går till 4 upp. Det är ganska ointressant. Ja. I alla fall som en trader. Just det. Mm. Men så det är ju en mer intensiv period och varje kvartal så lever vi med den här lilla bubblan där det ska levereras massa rapporter. Ja. Och det är en liten färdighet man får bygga upp att just hantera den perioden. Mm. Jag hoppas att det har gett dig som tittare lite mer i alla fall tankar och resonemang kring just rapporthandel och hur man förhåller sig till estimat. Eh, din handel är inte så extremt styrd av det, medan andra traders kan vara extremt intensiva under just rapportsäsongen. Mm. Så i slutändan handlar det väldigt mycket om hur det är ens egna strategi och ens egna förhållningssätt till, eh, till den strategin. Yes, som vanligt. Som vanligt, det är individuellt och övning ger färdighet. Så att vi säger tack för oss. Ja. Tack för att du kunde medverka Eka. Och Vi ses som alltid i nästa klipp.